Det här är Stefan. Hej. Han är pedofil. Ja, det är. Det har han varit sedan den dagen hans pappa tog honom på en biltur ut i skogen så han kunde våldta Stefan. Hans pappa åkte i fängelse ja, och de har inte sett sen dess. Kiften. Stefan sa alltid upp till sin pappa. Vad han än gjorde, ja, det gjorde Stefan. Ja, okej, okay, Nu för tiden brukar Stefan Kiften. hålla sig till att sälja godis. Kif. Barnen älskar ju godis och Stefan älskar ju barnen. Ljuger. Alla vinner på det. Kif. Barnen får sitt godis och Nej. Stefan får barnen. Det var hans pappa Just som lärde honom det tricket, fan. och det funkar än. En gång testade Stefan ett nytt trick. Uh -huh. Då skulle han göra ett trolleritrick för barnen. Uh -huh. Trolleritricket gick ut på att han skulle trolla bort en unge till sin stuga ute i uh -huh. staden. Det hela funkade utmärkt, uh -huh. tills okay. Stefan råkade trolla bort sin penis var är av min penis? Tal. Nu när Stefan var utan penis, penis? så kunde han inte våldta barnen precis volta som hans pappa gjorde honom. Han kom på att man kunde använda sig utav en pinne. PINNE? Det må göra skitont, men det bryr sig fan inte Stefan om, för som vi alla vet så är Stefan pedofil. Fan. Han är väldigt ful också. Yes!